Anna, nu har vi kommit en bit på väg under dagen här. Vi har kört inledningen, nu har vi grupperna. Hur känner du dig så här långt? Ja, det känns ju att det bara pirrar här i rummet och jag gillar ju när diskussionerna tar fart och det händer ju här nu. Inga höjda röster, men det är ju stort engagemang. Härligt att våra experter får jobba för Halland. Hur kände du när inledningarna? Tycker du att det var något som överraskade dig? Eller var det så bra? Du vet ju att de är bra. Men var det någonting som du tänkte reflektera extra över? Ja, det är lyxigt varje gång man får höra när de tänker till och formulerar sig. För det här är intressanta olika ämnen. Och man märker varje gång vi pratar om frågorna så har det hänt någonting på vägen. Vi har pratat med några fler eller man har fått fler intryck. För det är så tydligt att vi lär oss så mycket på vägen. Vi är i början av ett stort arbete och alla är väldigt nyfikna och lyhörda. Det tycker jag, det är det mest inspirerande nästan. Men du tycker att det känns som att man, du säger det också, att det känns det som att rummet, lyssnarna tar till sig? Alltså, känns det som att Halland förstår att det här är nu deras fråga? Halland har ju redan jobbat med frågorna innan och märks att man vill ha en ökad stolthet och ännu mer kännedom. Bara, vad ska man säga, mängden människor som är här idag och att de representerar så olika delar tycker jag är tydligt att visa att liksom det finns ett engagemang och man vill mer. Och det är väl det som är det härligaste med dagen än så länge. Om du nu ser fram, vi har en och en halv timme kvar ungefär utan den här dagen. När vi kommer till slutet, vad är ditt drömscenario? Nej, men då tänker jag mig i min fantasivärld så har man bokat upp nästa möte. Och skrivit redan i huvudet några projektansökningar. Och ja, gå hem och jobba helt enkelt. Får vi se hur det blir. Jag tror det blir bra. Tack för samtalet. Tack.